Go with the flow. I go with the flow. Vad gör du här? Nej, men jag ska spela lite fotboll. From the sky and from the ground, up above just like below, and I don't know where I should go. Jag vet inte hur mycket ni hör mig nu, men välkommen till det video i alla fall. Jävligt kul att vara här, hoppas ni mår bra. Jag står här och framför Joens kamera och Joens Roni. Vi gör så här, nu ser ni. Det är det här ni kollar i just nu. Ja. Ni sitter där inne och kollar. All right, vi måste dra i alla fall till Skytholms IP, för nu är det fotbollsmatch. Så, let's roll over there. Vi är framme nu vid Solna här vid, eller Skytholms IP. Grejen är att den här hallen har jag haft idrott i typ 1,5 år. Så jag känner mig inte hemma, det ska jag inte säga. Men jag känner trakten lite såhär, förstår ni? Och jag känner mig framförallt hemma, för jag spelar innebandy här typ 1000 somrar. Så. Ja, nu är vi lite sena, typ en halvtimme sena. Så jag vet inte, Daniel, Jullo, Anton, Johan och hela ligan är här. Matchen börjar om typ 1,5 timme. Jag kommer inte kunna vara med, vilket är fett synd, för jag är sjuk. Ovanligt va? Det är inget joke, alltså jag är sjuk. Jag har varit sjuk i typ 2 veckor nu. Eller jag har varit sjuk hela sommaren, ska jag inte ärlig. Så inget spel för mig idag. Jag får typ vara tränare, jag får vara coach och stå där och skrika på alla. Jag skickar ut folk till bänken och lite smått och gott liksom. Så jag kommer vara där ändå och kringa runt. För jag vet att det är många som har kommit hit för att se, alltså typ att träffa oss, youtubers och allt möjligt. Kanske någon som har kommit hit bara för att träffa mig, jag vet inte. Så jag vill inte bara liksom sitta hemma och löka då. Så då drar vi hit, träffar lite konungar, hänger där. Det kan bli bra häng då, det kan bli jävligt nice häng. Nu drar vi dit och kollar vad som händer. Så häng med. Tjena! Okej, vi står och försöker komma in, det är lite problem här. Eller vad händer? Nej, vi är inte på listan. Det där är den, kolla bak! Alltså, kolla nu, vänta! Där är han! Det är helt sjukt. Jag ska höra dig. Oj! Jag vill hälsa till min kompis Gabriel. Gabriel! Wow! Nu vinner här, vi kom in efter lite omen. Men dunder. Vi behövde leka viktiga och säga att vi hade lista plus 5 liksom. Och vi skulle borda. Ja, men jag hade satt skumpa allting in på planerna. Men ja, det försvann. Vi tänkte gå ner och kolla i omklädningsrummet vilka konungar det är som ska spela och vad alla gör här liksom. Så jag vet inte om vi får gå in och filma, men vi gör bara. Vi gör, vem vet, det kanske är lite naket där inne. Man vet aldrig. Tjena! Vad god du är. Han var god du är. Ja, alltså jag är... Men vem har vi här? Det var stelt, det var jävligt stelt. Där har vi Frolle. Det är bra. Det är bra. Eller har du det med dig? Jag vet inte, jag är fan krasslös. Men jag får så här heja. Jag är coach. Bra. Det behövs också. Eller har vi ens någon? Nej. Här inne är alla bra spelare. Här är det lag som kommer vinna. Är det bra? Det är bra. Ja. Inte lika bra med dig va? Nej, det är inte det va. Alltså hade jag varit frisk och liksom, tjena, och spelat, då hade ju de fått stryk. Ja, de här. Du vet ju det. Ja, herregud. Ja. Jag har sett han här på plan innan. Ja, nej, alltså du vet, jag är vild på planen. Det är synd att jag inte får visa det. Men nästa gång, alltså då kanske... Alltså här, jag är typ som 4 spelare, eller? Du skulle kunna... Du är som Zlatan, du spelar liksom själv. Ja, nej, alltså nu sitter det folk och cringear bakom skärmen. Ja. Och typ garvar lite, men det är sanningen. Det är jävligt bra på skärmen. Ja. Tänk om jag bara ljuger och sagt alltså, att jag inte... Att jag liksom egentligen är inte sjuk. Så hoppar in på planen och bara ger kaos och alla bara... Shit, jag har ju sett hemligt vapen, fattar du? Du vet hemligt vapen. Det är hemligt, men jag kollar. Eller så en cykel bara cykla in på planen. Cykla in på planen, då får du böter. Vi fick egentligen inte gå in på planen, så här skithårda regler. Det är fan hårdare än på klubben alltså. Ja, jag skojar det. Finaste klubbarna vet du. Ja, det är finaste klubben du kan hitta liksom. Här har vi mitt lag som... Här har vi laget, det är vinnande laget. Vem är det här nissen då? Läget. Det är bra. Tja. Fan, vi gjorde ingen sån här, high five. Ja, blev det. Måste ha en sån där alltså. Va? Var det där? Va? Det där var... Ja, men det där är så här... Sen... Vad har du alltså? Like, okej, okay, man vill inte ha den där. Egentligen, men ja. Right, jag vet inte vad som händer. Nu har jag en tisha på mig, nu är jag viktig. Daniel! Tjena. Daniel ska sköta livestreamingen tydligen. Välkommen. Följ med här. Gillar du hör mig, kom. Daniel och Julian, alltså fucking Julian också, fick förfrågan om att sköta livestreamingen. På de här kamerorna. Här har vi cam. De rullar. Där är, vad ser man? Ja, där det ser jag här. Jag har ingen zoom på min sån här, jag har zoomen här. Så där är sjukt lalligt här. Daniel och, alltså okej, du kan ju rätt mycket om kameran. Ja, men Julian om någon. Julle vad? Alltså Julle har ingen aning om, alltså kolla, han står där och vinkar borta. Julle, flossa.
Nej, det är sjukt. Nej, men det är fett nice. Alltså, det är massa folk här nu. Det är typ nästan, jag vet inte, där borta är det typ fullsatt. Och sen där finns det lite plats på bänken. Men det kommer nog fler folk. Alltså, det är en timme kvar tills matchen börjar. Så det här kommer nog bli sjukt nice. Riktigt roligt alltså. Ni som inte kommer hit, ni missar verkligen någonting. Det säger jag. Samuel spelar ju inte. Jag spelar inte. Det är fett sad. Så om det blir någon så här, en till sån här grej typ, nästa år någonting. Då ska jag till vara frisk och göra kaos på den här planen. För just nu är inte med. David! Vad gör du här? Nej, men jag ska spela lite fotboll! Löp dit! Löp! David alltså. All right, vi gjorde precis två mål på typ så här en minut. Men det stod 3-2 där i någon minut. Så gjorde årets fucking mål, det var helt... Ja, det där målet var helt sjukt. Ja, det var helt sjukt mål faktiskt, det var jävligt snyggt. Men 1-4 gjorde ett mål nu, så nu står det 4-2. Vad tror du Anton? Vad tror du? Jag tror faktiskt så här att det kan bli jävligt tight, men vi vet inte vad som händer. Men jag kan säga så här, resultatet kommer vi se senare. Och Anton är ett hemligt vapen som ingen här vet om. Att, jag är ju faktiskt med i det laget jag vill. Jag kan bara springa in och börja spela. Det här laget? Eller det här laget. Jag kan bara känna jag är med. Jag med. Vad är det för lallare? DJ! Dulle! Kameran från Dulle! Stå med luren, halva hörluren. Ja, DJ lite tänkte jag. Vi kan köra lite live-match här när vi kör lite. Varför inte liksom? Följer du efter nu med? Nu har vi träffat riktiga kings här. Alltså, kolla här. Sobaya! Kan inte vi alla dra en Sobaya? 3, 2, 1! Sobaya! Hur går matchen så länge? 4-2, siffrorna talar. Enkel. Hört du målen? Nej. Kommer du göra mål? Nej, jag sitter mest här. Ja, det är det. Här är jag hemma. Ja, det ser ljus ut för er. De hade behövt dig tror jag. Höger mitt. Ja, alltså skojar du. Vet du vad jag hade gjort? Kaos alltså. Jag hoppas det. Ja, fan alltså. Men vi går vidare och hejar lite. Alltså kolla, det är konungar. Tjena. Får vi vara med i vloggen? Är bra eller? Om ni gör något tillräckligt. Okej, kolla då. Jag hör ju Julian och de där uppe, nu ser Julian och snackar och han bara DJ Dulle rakt i mitt till de där uppe, de hör dem. Är det bra spelat. Amanda, du får fan ta en mål. Jag vet, det är hemskt. En enda gång. Jag hatar ditt lag. Fuck. Vad fan gör de här? Är det bra eller? Så jag bara stod där, så bara, det kom så två pers eller någonting. Sen bara ser man folk bara rusar. Vi stod där borta bara, vi bara, vem fan är det som är där? Alla bara stod där bara, vem är som är här? Var det kaktus? Vi har ett vinnande lag och vi har ett förlorande lag. Det blev 10-4 till... 1-5-4. Här är mitt lag. Bra jobb allihopa! Tack! Nästa gång vinner vi. Tjena, har du kul? Ja, jag har allt kul. Ah, den är fin. Gjorde du mål då? Nej, tyvärr. Då förtjänar du inte den. Nej, jag vet. Jag drar en så här. Åh, fin kille. Otroligt. Okej, nu gör det. Nej. Kan inte ramla bara. All right allihopa, nu är vi har kommit tillbaka till Skandinavien nu och bara softar alltså. Jävlar vilken dag det var. Det var en jävligt bra dag. Det var mycket fotboll. Mycket fotboll, mycket konungar, mycket kings. Ni vet vad jag menar. Ni vet verkligen vad som du menar. Och jag hittade en liten befälsång här inne på mos, så vi bara testar den. Alltså alltid du och bara... Det här är bara början. Det här är bara början. Som Anton säger, ronde. Det är min ronde. Och vi har dem på där borta. De vill inte sitta så nära oss för de... Eller? Okej. Avtyg. Daniel. Hej. Tjena. Nu käkar vi och mår bra. Fy fan vad vi har dammat. Jävligt nöjda nu. Wow vad vi har energi nu. Vi har energi. Vi mår bra. Mätt och belåten eller? Ja, ganska. Ja, ganska. Ja, men jag känner mig nöjd. Vi rullar ut med ett smile på läpparna. What's up everybody and welcome to a new video. Nej, skojar bara. Vi har tänkt avsluta vloggen här idag. Nej! Skoja! Vi tänkte bara göra en liten update. Vart vi är här och nu. Vi är i Solna station. Vi ska hem till Julle. McDulle! Och vi ska bara chilla där. Ladda på lurarna. Och gotta oss helt enkelt. Vi ska hoppa på den här. Kinga lite. Så ses vi på vår destination. Ja, hej snygg. Nej. Vad sa jag precis? Tjena. Jag tror inte... Jag kan bara kyssa till dig bara jävligt snabbt innan det händer. Ja men hallå allihopa, vi är på Söder nu och... Men det är, vi är inte på Östermalm. Jaha. Vad
välkomna till Söder! Och vi är tillbaka! Vi är på Söder, vi är jävligt nära Julians crib om man säger så. Jag tänkte ta den här biken och bara sitta där. I alla fall, vi ska till Söder nu. Tjena där! Tjena! Tjena! I alla fall, konung överallt, Söderbor. De är riktigt King Kongs. Nej, du går åt fel håll. Nej, just det. Det var allt för idag av Anton testar Söder. Om det finns någonting mer jag ska testa. Jag vill säga Anton testar Östermalm. Vi kommer i nästa avsnitt. Ses där. Välkommen hem till DJ Dulle! Glabby, my name. Den här TV måste vara från 1900-talet. Ja, lyssna. Nej, stäng av. Skitsamma, vi är i alla fall hemma hos Julle. Eller det är inte hemma hos Julle, det är hans... mormor. Är det hans mormor? Julle, vem är det som bor här? Min mormor, hon bor i Frankrike på heltid, så att hon är inte så tom annars. Så att, ja, passar jag på att vara lite. Så nu bor vi på Söder, Julle. Eller vi är på Söder nu. Julle, jag undrar en grej här. När man har såna här lakan så här då, så brukar det ofta vara när man ska mörda någon liksom. Att man inte vill se liksom någon spår efter det, på någon soffa eller liknande. Ja, alltså... Har du planerat någonting på mig eller vad? Det är ju så här att... Eller kanske man bara inte vill damma ner. Eller vet, jo, vet varför. De har ingen tvättmaskin eller torkcell inne i lägenheten. Så de hänger upp i typ kläderna på soffgrejerna. Lifehack. Lifehack. När man ska spela in en Haffa Gus-video, då behöver man sånt här. Nocco. En sak som är säker, det är att vi ska försöka hitta de finaste, fräschaste brudarna på hela fucking gatorna nu. Och vi är så taggade på det här. What's up everybody, and we are back again. Tjena, tjena, tjena. Vi är tillbaka igen i Stockholm. Eller vänta, jag har aldrig spelat in en video i Stockholm. Nu gör vi det i alla fall. Vi ska då helt enkelt haffa lite gussar i Stockholm. Där, i princip, Haffa Gus grundades i grunden om man säger så. Så att plattan, här händer det. Här händer grejerna. Och vi ska försöka få lite cringe, lite grova. Det är väl inte så svårt för mig helt enkelt. För jag har klätt upp mig lite så här. Jag hoppas att brudarna diggar det. Det är där brudarna gillar sånt där. Inte jag. Det känns obekvämt att gå sånt där. Så låt se hur det blir. Tjena. Hej. Vad gör ni? Här ute. Hur gamla är ni? Det är 17. 17 och 01 där. Ja. Så ni är typ så här. Kids fortfarande? Ja, man kan säga så. Jag har lite fråga till er. När det gäller... Ja, men det är lite privat. Då ska du se min förra video. Alla svarar på den frågan. Då går vi vidare. Koningar! Jag har lite frågor här. Vart finns gussarna här i Stockholm? De finns i Spånga. Ser ni det här? Hon det är deras kompis. Ha? Hon finns i Djursholm. Är hon singel? Det tror jag. Kanske. Då kör vi. Nu kör vi. Ursäkta. Ja, hej. Vad gör ni? Vi är på väg till centralstationen. Ja, varför då? De här ska hem till Göteborg. Ja, vi ska ta. Nej, jo. Är ni från Göteborg? Ja. Var är jag ifrån? Stockholm. Göteborg. Är du från Göteborg? Majorna. Jag bor utanför Göteborg då. Jag bodde i Majorna innan. Var bor du? Jag bodde i Majorna. Jag kommer inte ihåg. Var bor du nu? Lerum, så utanför liksom. Ja, Floda typ. Typ Floda, ja. Nej. Ja, Polar är Floda. Ja. Jag har en snabb fråga till dig. Ja, absolut. Vi såg de snubbar där nere och de sa att du var singel. De där som pratade med? Ja. Okej. Okay. Stämmer det? Ja. Är det så att man kan få en kyss utav dig? Alltså, det är inte värsta grejen. Det är så här ingenting. Varför vill du det? Därför jag har fått en utmaning och det verkar gå jävligt dåligt. Så det låter se om det är så här. Massande tjejer där. Ja, men det var nice alltså. Det blir inte så här någon sleten jävla brud. Vadå, hon då? Det är hans brud. Men vi kör. Nej, var så. Ja, bruden nu för tiden. Mycket viktiga. Tjena, tjena. Hej. Vad gör ni? Är ni så här 12 år typ? Nej. Hur gamla är ni? 14. Samma sak. Här har vi några. Här har vi några King Kongs. Vi tänker ställa frågan. Vet ni vad YouTube är för något? We're not speaking Sweden. No, oh, they speak English. Very nice. So where are you from? From Berlin. Germany. Berlin. Okay, that's cool. Actually, I don't think that you are very a tourist. We are tourists. So are you for real? I'm making my exchange semester here in Stockholm, at the Stockholm University. You sound very, very, very Swedish. No, I'm not. I'm really not. Kan du svenska? Kan du svenska? No, not svenska. Så sa jag, hon svarade på svenska precis. Nej, de skojar lalla i sönder då. Alltså, ni ser ut som katten Gustav i Kapten Gustav. Alltså, ni ser riktigt rötna ut alltså. Alltså, dina glajer passar inte in till din ögonskugga alltså. They really don't understand it. Alltså, det är helt sjukt vad det är dött med brudar, men... Yeah, hello! Tjena! 5 kronor. Jag har tyvärr 3 kronor bara.
Nej, då var det inget. Okej. Har du Snapchat? Hon har inte Snapchat. Vad är det som spelas in här? Det är Expressen TV. Vi gör valspecial idag hela dagen. Så att ja, vi... det är bara för det val då. Ja, ja. Vem tror du vinner röstningen? Eller vad säger han? Ja. Alltså det enda jag kan säga är väl att det verkar vara ett väldigt osäkert läge om vem som kommer att bli störst. Mm. Vågar du säga eller yttra dig på något sätt vem du håller på? Nej, det ingår inte i mitt uppdrag. Okej. Okay. Hallå, ursäkta. Jag har ett par frågor. Oj. Vi har några frågor bara. Okej. Okay. Vad gör du? Jag ska leta örhängen. Jaha. Ja, men nu får det bra då. Jag skulle inte kunna få någon Snapchat här inne. Du, jag tar över. Nu jävlar. Nu ska vi se vad jag gör. Alltså, jag orkar inte med dig. Subaya! Hallå, ursäkta. Hej. Vad gör du? Vi går ut med min hund. Vi håller på och frågar frågor, för det är ju valdag idag. Mm. Så det är gymnasiearbete. Vem tror du vinner idag? Socialdemokraterna. Röstar du på Socialdemokraterna? Nej. Du tror sossarna vinner? De har väldigt dåliga odds faktiskt. Ja, men det är väl Sveriges största parti? 16% har de. Va? Är det så? Jag tror det. Jag tror att förtidsrösterna har räknats nu. Mm. 16% tror jag. Det är föregående. Men vadå, vad har mest då? Ja, det är SD och Moderaterna. Är du säker på det här? Ja, själv så röstar jag på FI. Gör du? Ja. Jag står väldigt mycket för mänskligheten och så. Mänskligheten? Ja. Inget annat parti står för mänsklighet. Alltså, det är så här pengar och sånt där, skatt och sånt. Ja, nu vet jag inte vad du pratar om. Men jag menar bara alltså... Därför röstar på FI. Ja, de är jävla bra faktiskt. Skulle du kunna rösta på FI? Nej. Varför? Därför jag tycker att det är ett enfrågeparti. De har inte så mycket att bidra i annat än bara just med kvinnors rättigheter. Tack, nej. Ursäkta, tjena. Hur gammal är ni? Vi är 13. Ja, men vi måste gå vidare tyvärr. Ha det bra. Du, det är inga brudar här i Stockholm. Man ska haffa i Göteborg helt enkelt. Så, det blir ingenting. Men vi drar och käkar BAP istället. BAP Burgers, riktigt nice. Okej, det här är sjukt. Det här är helt galet. Det är helt sjukt, ja. Helt galet. Jag vet inte, alltså, hur många gånger jag har gått och snackat om det här i månader, i år. Om att det kommer öppnas en ny pong på Östermalm här. Den har fan öppnat. Pong! Min fucking broder. Han där inne bara står och glor. Alla vad? Kolla här. Jag tror inte ni fattar. Jag bara gick förbi nu. Det var donken som var innan, va? Det var en donken innan. Nej, men det här är helt sjukt. Det är rätt galet faktiskt. För jag har aldrig käkat på. Jo, jag har käkat pongen en gång. Och jävlar vad fräsch blivit. Jag snackade om den där pongen i månader. Jag tror typ ett år. Ett och ett halvt år kanske. Att jag ska öppna en ny pong på Östermalm här. Som är ganska nära min skola. Och den kommer förmodligen bli skitnice. Och jag har gått förbi där liksom tre gånger i veckan. Och bara fan, öppnas den. De håller på att bygga det hela tiden. Så bara men att de håller på att bygga hela tiden. Den öppnas aldrig. Och så bara går förbi nu och ser att den är öppen. Nej, alltså jag vet inte, jag tror inte ni fattar. Alltså jag tror inte ni förstår. Det är nästan så att man får lite King Kong i ballen. Men ni kanske tänker såhär, varför äter ni inte det då? Ja, för vi gillar för BAP. Ja, tjej. Nej, men grejen är såhär, de andra, Anton har aldrig käkat BAP. Nej, så han vill testa BAP för första gången liksom. Julle vill också äta det, det var ett tag sedan. Det blir typ dit vi drar. Sen ska jag testa den här pongen typ imorgon eller någonting. Och dra en liten, vad heter det? Review på hur den är. Det finns väl stycken. Alltså ni som vet, alltså ni vet att jag älskar pong. Det är det bästa. Det är det bästa. Right Anton, vi är på BAP nu. Yes. Du ska dra din första tugga här. Från BAP. Månadens burgare. Dubbelkött, finost, lite bacon, rödlök, senap. Lite King Kong grejer. Så nu kör vi. Helt ärligt. Man känner jävligt goda aromer i både osten och brödet och alltså, man får fram alla smaker. Det är så jävla underbart. Lätt bland de bästa burgare jag ätit. Du får en like. Du får en like. Vad på sötpommelsen då? Det här är bättre än vad som helst. De tycker donken pommelsen är bra. Det här är, det går inte jämföra. Du kan jämföra bara med donken. Det är fan sant. Men jag tycker donken pommelsen är goda. Ja. Men de här, så goda. Det är en like alltså. Vi tog alla här dubbelkött på med månadsburgare. Same här. Lika gott som vanligt. Mm. Jävlar! Hallå! Sluta! Stanna! Nu är det dags att gå tillbaka till Göteborg. Ja, ni får det bra. Hej då! Åh, syk! Tja. All right allihopa, nu ska jag dra hem och det är val om typ någon timme tror jag. Klockan är 7 nu typ, så snart börjar det. Spännande!